Carlos, hur var det att spela på Tele2 idag? Det var väldigt kul och extra kul att vinna matchen. Vad var det som tippade över så att AIK kunde vinna det här, tycker du? Jag tycker att vi var mentalt starka efter en ganska jobbig första halvlek. Vi höjer oss ordentligt i andra och självklart är det individuell skicklighet också med Nabils mål och sånt. Är det några nu Nabbes mål? Vad är det som gör att han kan sätta målet? Vad är det som är speciellt med Nabbes avslut där? Han sätter den i första hörnet, svårt för målvakten. Målvakten blir chockad och den styrs lite, tror jag. Så det är otagbart för målvakten. När han kom in så gick du över på högerkanten. Funkar det bra för dig att spela på båda sidorna? Absolut. Jag tycker att det kändes bra på båda kanterna. Och det är bra samarbete vi har där uppe. Så det känns det som större problem direkt. Är det några speciella spelare annars som du tycker gör det extra bra idag? Eller är det kollektivet bara? Jag tycker alla var jättebra idag, men om jag skulle välja ut en person skulle jag nog säga Sotte. Han vinner nästan varenda duell och han är nästan avgörande, tycker jag. Hur kul är det att spela på Tele2? Det vill säga som du trivs här, eller? Jag är uppväxt på konstgräs, så det känns som vanligt för mig. Vad ser du fram emot nu? Det är lite uppehåll till nästa match. Ja, nu är det landslag för mig, sista EM-kvalmatcherna, så nu är det fokus på det och ta sig vidare från gruppen.